Königsmatch der Vorösterer Sphäre. Drum stämmer jag, Syri Oskar. Lagarteam nummer 8, Sestin Sai. 30, William Kamalo. Nummer 2, Basafa Ensama. 3, Ivan Rissic. 4, Saigon Simonsson. 7, Mattias Lundström. 9, Scheifer Sedelschöf. 12, Lomisak Sentomo. 17, Mattias Meter. 18, Daniel Massan Kosic. 19, Radio Josef. Sneter sig om med nummer 2, Filip Abelstad. Det är bäst att ta bort. Det är bäst att ta bort. Det är bäst att ta bort.
Mm. Mm.